Hur bygger man förtroende? Men det var ärligt. Det är feedback. Både positivt och negativt. Och det är ju något som man behöver känna. Och det behöver ju bara en känna. Du kan inte säga att nu ska du ha förtroende för mig. Då när jag känner att jag har förtroende och det finns där, så då vågar man om. Och så är det viktigt, tycker jag, att komma ihåg att ta bygga viandan och förtroende, att det tar tid. Du bygger ju inte en vianda på ett halvår eller något. Nej, absolut. Det tar länge. Det är ett förhållande på ett sätt. Absolut. Som du bygger. Jag kan ju bråka med brorsan, kan ju som vi kan ju här i faktiskt på riktigt och vara lejvara och arg på varandra. Men kommer du att bråka med vem brorsan? Då får du med mig till det. Ja, precis. Jag menar, då är det som hej som vet då. Ja. Och det är lite detsamma kanske. Man stänger, man skyddar varandra på ett positivt sätt. Man tar hand om varandra, ska jag säga, istället för att man skyddar varandra. Man tar hand om varandra? Wow. Simon Sinek talar ju om circle of safety. Alltså det handlar mycket om det man kan nämna om det här familje, vad sa du, familjekänsla. Och han pratar om att det här en viktig roll för ledningen att det här skapar en trygghetskänsla i hela organisationen. Det får inte bara röra sig till närmaste ledningen, utan ledaren som måste se till att allihopa i organisationen känner sig trygg. Och en tuggad miljö så vågar människorna ta beslut. Man får ett innovativt företag. Det är en bra bild av förtroende som Kenneth berättar. För att det är ju det som gör det förtroende, mina bröder och syskon. Att fast jag gör misstag och fast man slår sig en dag, så nog tror du på följande dag. Och det är samma sak med arbeten, fast man gör ett misslyckande en dag, så nog tror du på följande dag igen. Om du ser det med förtroende och har ett byggt upp ett förtroende mellan varandra. Det är ju intressant nu. Vi pratar om att hur får man människor med. Och vi kommer till att grunden är förtroende. Det börjar därifrån. Som skapar öppenhet. Man tar hand om varandra. Man det här växer. Man blir självgående. Då hur ser vi? Då folk får mer ansvar. Vad händer? På riktigt. Men, ja, och det är ju som så riktigt till nio som så berättar om arbetet. Det vill ju som så gärna berätta vad det har som gjort på dagen. Blir du motiverade? Ja. Och så blir det här, om du har byggt upp förtroende, du vågar misslyckas och du vågar lyckas, så vill du faktiskt att ett kavere och medarbetaren har ska lyckas, inte bara jag ska lyckas i det här arbetet. Utan du får det, där får vi tillbaka igen till din familjen. Vi tillsammans lyckas vi. Så som till sist blir det nästan viktigare att det här kaveriarbetaren lyckas bättre än jag. Och då börjar du bygga helt enkelt möjligheter så ett arbetskamrater ska lyckas. Inte bara så att jag ska lyckas, jag ska få en egen vinning ur det här. Utan vi gör det tillsammans helt enkelt. Och det syns otroligt tydligt på en avdelning där det funkar. Och så ser man ju som en yrkesstolthet att det får det att yes, jag gör det här.